Idag ska jag visa hur man tar väderboostgänkar på två konto. Väderspelet är Cloudy. Så det är väderboost och Genka. Genka är spök och poison. Bra mot den är Mewtwo Psychic. Eller Psychic Pokémon och spök Pokémon. Det är bra mot den. Jag är uppe i svampen, därför det låter massa i bakgrunden. Barn som stänger ren och löker. Vi ser helt okej. Förut, jag spelade med alla möjliga, det gick inte. Ta den på två om man kör med vad som helst. Du måste välja bara Psychic Pokémon, då tar du den. Hoppas. Det är första gången jag ser när det måste funka på två. Vi får se. Hoppas jag tar den. Shit, det var en massa unga idag, helt plötsligt. Mycket ovanligt med en massa unga här. Det ser lovande ut när man använder Mewtwo mot den. Jag tror det går att ta den. Kom igen. Okej, då vet man. Genka, även bara Psychic Pokémon, då tar man den på två. Garanterat. Förut, jag använde vad som helst, då gick det inte. Så gick det till. Väderboost Genka på två. Uff, 2000 någonting, 100%, vi får se vad jag får. Golden West, en shot, 10 hyper, 2 rare candy, okej, okay. Ingen shot, det var inte bra, 16 bollar, kom igen nu, åh, shining, helt sjukt, nej, jag miss, vad håller jag på med, shining också, helt sjukt, innebär garanterat form, vi ska se, nej, den hoppar, helt sjukt. Första Ray och direkt Shining. Vi ska se hur bra den är. Sådär. Okej, okay, jag ska bara visa vädret. Sen är det klart. Så var den. Tack för att ni kollade.